Ja, men Jesus styrkja mig till att tossa och har siktat det som fariseia och Jesu navn. Her stendur i 4 Tessalonikerbrev 5:22. I alla ikke tykkum vi Herran, at hesen epistel veri lisen fri ödlun høylavu brørunum. Fri ödlun høylavu brørunum. Ja. Hatt åri høylavu stendur ikke i Bibelen Chadal og Viktor, tog då at til at øynasta petti, tog det ikke høylega Bibler, tog det ikke skriva av høylavu mannen, eller til høylega menn, i overhøver. Men i King James stendur Holy Brethren, og den gamla danska sier hellige brødre. Og den gamla, den her tuska, Charlotte, hun sier heilige bryteren. Høylavu brødren. Ja. Vi og i manjøyden, vi vil kalla til høylavu. Og det ikke bare at vi vil fyrirgjeven og rønsa i Jesu blod, men vi høylav. Og vi liva høylagt. Det skulle vi gjøre. Det øya vi det gjøre. Til det som Guds år vantar av okkon. At vi liva som det som vi gjør til. Simpelthen. Halleluja. Ja. Nei, ta vi var her ute av Tofton og vi kjenner den eldre pinsamannen og han får fortelle et her om den grunnleggeren av pinsamannen svørelse som datte då i tverrferier. Han var av møte til en møtekampanje og gikk forbi en bar og enda en av barren og kom så fotler av møte. Ta skulle han fortelle det som en joke. 4 mannen som i forveien bonner av alkohol og som skal øyes for å være tryggvande. Se at en gammal profetor så kallar og fortalte fyrir tøymon. Altså jeg fikk en sånn stink i hjertet at jeg fann meg slett ikke i. Jeg sier hadde lukst ankon, hadde tåg i overhøvelse som noe joke. Hadde var en skam og en kjensel som jeg ikke atler mer å fylltja. Hadde var ikke fyrir minnsja mer. Hadde var ikke grunnleggere til noe som helst. Og i munnen antallet løyve. Simpelthen. Ja. Nei, vi skulle liva høylagt og rønt. Og jeg trygg tog det som jeg har sett til dømes og misjonshusene Glivlund her som ble frelster i 6 her som Jack og i 8 år er en flott i rett av gar. Det var til at det var en saunavur av høylavun falskje. Av høylavun, altså ånden drakk. Ikke øyn. Ånden levde i håret. Ikke øyn. Og det var høylav, man bare sa det av dem, man mørste det. Og så en tigniv av dem, og så en røgnløg i hver øtlun, altså. Sint fanns det ikke her point. Slett ikke. Og jeg minnes det var en rikve av unge folk som ble frelst. Og da man kom inn her, altså inn i en av flottjen her, så var sinten vekk, altså hun var utenfor. Du kunne ikke drekka. Du kunne ikke færre dans. Du kunne ikke leva sammen i siløse, eller nekka tøylukt. Og de som så gjør det til, de fotler fra. De kunne ikke bæge genge her og føle seg vel her, og liv i sintene. De kunne det slett ikke. Og her er løgene som fotler nek fra, øyla nek, men, ja, de valgte så til. De valgte så til. Valgte det til, jeg skulle lykke fra at det er ferdigdatter. De som så var etter, de var de som valgte Jesus, og valgte han smela veien av genga han, og alliva rønt og høylagt. Og de som så er etter, det høyleier brøver. Høyleier brøver. Og til det at samkomman hon samfella torra høylavu, samkomma torra høylavu, til hva hun Halleluja. Ja. Lät oss läsa 4 Korint 5. 4 Korint 5 och Jesu navn. Ja, som sagt, må Jesus styrka med att hossa. Följ med kyla stärskan. Men det ju hans år, det är inte min kraft eller min röd eller näka tøylukt till hans år som ska stanta och inte anna. 4 Korint 5. Det var jaunan fraboa at det hårda om å tykkara mittlun.
Og slukur hårdømur som ikke så mykje som nevntur høytningarna mittlun. At ein skulle haft ekta konu feirsunds. Og tider opplåstner, og jeg visste tog hans heldur harmast, at han som hever gjørst hesa gjer, måtte være riken borstur fra i mittluntikkara. Sars du? Da skulle rikjast likan borstur som levde i håret. Men det hadde slett ikke gjørst, og til avtaler Paulus. Så sier han, tog sanneliga, som fraverande i likame, men tjaverande i anta. Heve dømt langko. Som om vi var tjaverande, vi vujjande honom, og i såløys hever gjørst hesa gjer, og i hever såløys gjørst hesa gjer, og i navnet vårs Herre Jesu Krist, ta i tider sauna i saman, og ande moin, vi kraft vårs Herre Jesu Krist, at djeva opp ein slukan til Satans, til øyeleggingen av kjøtnen, at anden må være frelstur av det i Herrens Jesu. Rausan tykkara ikke gau, vita dit ikke at et syndur av surdodje surkar allan klumpen. Sars du, han sier akkurat vittar her at han skulle haft rikjan borstur, og så sier han at det syndur av surdodje surkar allan klumpen. Hva mener han vi? Jo, han sier til at hvis du tåla hatt og i møgnøytene og ikke takka hånd om det, hvis du ikke rekka det ut og døma det, så kommer det at smitta allan klumpen av kvarjon, av døgnon, av dodgenon. Og det kommer smitta allan klumpen så at det blir alt og et evigt surdodge. Hatt det det som du skulle takka til deg her i kvarjon, det er det som jeg tås om, at synden skal takkast hånd om, og folk som livet sin skulle bli avtalaje fra talarstolen av pastoren. Og han ikke førefyrt hos, så kan han bare pakka saman. Bare pakka saman, han dog ikke til et øynastapette. Ja, og Paulus sier her at han var langt dømt, som om han var tjaverande. Det vil si, hei, Paulus var her, så har han dømt det her. Kvært? At han som er i liv og i hår, og i møgnøtene, var given opp til Satan. Til øyeleggingen av kjøtnen. Til øyeleggingen av kjøtnen. Hva er det her? Jeg vet ikke. At han måtte dodge råkne vi. Det er råkne bare vi. Ja. Så sier han vers 1. Ronskje til testvekkene hitt gamla surdodge, at det med å være nødgjur klumpur, anså til dere og avsurgeier. Så igjen ta Kristus, påskalambokkare, slaterofra over fyrjokken. Han bidrar ronsa alt surdodge borstur, og at det skal være nødgjur klumpur. Altså det skal alt være ront, og ikke surdodge ui. Surdodge synden, surdodge det gamla livet som du har livt, og det skulle du ikke liva mer. Tessvegna lette mokken halde hattøyina, ikkje vi gamle surdodge, og halde vi surdodge illvilja og vansko, men vi har noen avsurga breie, ærligløyks og sannløyks. Ja. Jeg skriver til tikkara og gjør en epistli, ikke er samlegast vi siløysingar. Du ikke har nekka vi siløysingar gjerra. Og i øren Johans brev skriver han også til at om det kom en tiltale her, som er en fastlærer, skulle ikke bjønne den inn. Til han som bjønne den inn, han ble lovtakar i hans ytlo verskon. Og så løyva det fastlæreren at komme inn og infisere alle møgnøytene. Nei, jeg må avtale det her, jeg må avvare det kunne møtras her, tid må teka hånd om det her, iver Arna og sia, vet du kvært, altså Darwinistan her til dømes, vi vil ikke søtja der, altså. Han tar for simpelt en forbottene her, altså. Tar kvørstje Arne Zachariasen eller nekkar annars slipper inn her tjokken. Jeg kan bare skruppe av, altså. Tar ikke Guds bød, tar Satans bød. Ja. Vers 20. Tau ikke saman omtidje vi siløysingar hese heims, etla vi hinnar goyrio, etla peninganøyarar, etla vi avgodadirskarar, tu ta måtte ditt neiut færg ut ur heimunum. Men nu har vi skriva til tikkara, ikkje at halda samlega, nekkar mevur som kallar en braur, veri og en siløysingur.
Särskilt han skulle inte ha samlat, det vill säga samfälla, vi en man som kallad en bror, men en silösningur. Det vill säga en som säger sig vara frälst, han säger sig vara en bror i mönjötene, men han lever silöse. Eller gojrjur som det ständer här, eller en avgodadiskare, eller en illmälesmävor, eller en drittjumävor, eller en peninganöjare. Vi slukon øynun, nei, ikke at eta. Skulle ikke gong eta vi en slukon. Til hvert her vi at gjera, at døma tøyr øysten som utanfyrir, døma ikke tid tøyr som innanfyrir, vi da døma tøyr som innanfyrir. Og tøyr som utanfyrir dømer godt. Tessvegna bøyner borstur fra i middeltikkara handa vanta person. Vi skulle bøyna borstur kan vanta personen som säger sig vara tryggvande men inte det. Han kan skruppa av ut. Det är sig akkurat som jag kan inte se det penare än det. Arne Zachariasen kan skruppa av ut hos Mojnjöjd. Han har ett helvetespatt. Eller kan han vända sig om. Och det blir inte skylta för jag säga. Det kunde bara smörjen i egen jatukon. 4 Petrus brev 4:3-5. Nej, 4 Petrus brev 4:8-5. Eftersom ta Kristus hever lije för jakken i kjöten, vapnet tekken av samma hatt vid samma sinne, tog han som hever lije i kjöten helt no pät fra sint, at han og i langkur skulle liva resten av tøysøyne og i kjöten, mødvis listun manna, men mødvis vilja gods. Tog en littna tøy av løyvi okkara, må være okkur næv mykje at hava virka vilja høytningarna. Ta i vid jinko i kjensko, gyrndom, overnøgda av vojne, eulataskapon, festingon og anstidjelion avgodadirskanon. Og i kvarjen tar halta til ondalit at det renner ikke vid tøymon til en sama overidjaløysis taland ilt om tikkun. Kvarjen djeva skulle råktenskap til hansara som til røyar at døme hinna livande og hinna deio. Halleluja. Han sier her at ta vi frelst så skulle det ikke langkur genga saman vi tøymon som vi jinko saman vi åren, og vi skulle ikke liva til løyve som livt åren heldur. Til nå mykje at vi inntil vi blir frelst, livt og i synd og i kjensko og i overidja løyse og dritt og fyllskap og alle møvende sårene. Til nok, ta du vender om, så er du klippt alt det av, du vender du i bætje, du vender heimen og rikk, og du kommer inn og smela veien fra du brøya vennom, og du får ta fylgja Jesus, og du skal halkast og rønsast, og sørtøyge skal rønsast ut ur klumpen, du skal være nødje klumper, og et nødt rønt dødj, som god kan bæka breiv i, der skal ikke sørtøyge være oi, og du venter til gamla løyven om bætje, og du fylgist ikke en gang vid tøymon, som du fylgist vid åren. Tei koma til tøyn og spyrir om du kjem vid dans. Akkurat da jeg var frelstur, jeg var 15 år, akkurat da, i sommervikene, kom 2 dranger og benka opp på kamarshorena kjamar her, sjømasamnon, og bjør man vid dans og alt møvligt. Jeg sier, nei, det kan ikke komme. Jeg kan slett komme ut til kun. Og her skiltus du okkara veier. Her skiltus du okkara veier. Ja. Og så ble vi også bjøret av å komme og rekva kapp og ditten og datt. Alle utråttar mangler en mann. Nei, det er ikke tøy til. Og det er vært til at jeg giver mot lov til Jesus. Også så 15 år, altså. Nei. Og jeg sa til at nekver av tøymen som var nøy omventer for å rekva kapp og sparska balt og sånt og renna som var ikke kvært og ditten og datten. Tar fjævlig totalt ut kok. Tog jeg tæbla og tar av lov. Tæbla tar avgoder, og tar blir angandi brennande og sterskir i herranon, angandi ordentliga sterskir i skriften til nekka. Du tar av løyper en evig renning etter fotball i sånn nekka. Og så løyvefærre, og så man bare rundt i alt løyve bort at man fotball, og man angandi velkommen, ikke nekka som helst. Han nekka skvalter og skvattler dette, nyttar ikke til at øynestafetter. Ja,
Nei, ta du velur a fylgja Jesus, så skal du velja det ordentligt, og fylgja honom ordentligt. Simpelthen. Ja. Det hva man skal. Matteus 6, 13-14. Gænge tid inn med tranka postre, tog vurter postre, og brøyer veveren som løyer til undergangs, og mangt av vere som gæng innom te. Jeg tog trankter postre, og mjavur veveren som løyer til løys, og fat av vere som finner han. Til et brøyt postor, og en brøyer vever som fører til undergangs, til heimeren. Til heimeren, her brøyt postor, og en brøy autostrada, gongur du her, og gongur ber her, og omgang du vender så enda du i undergangse, og til helvete. Og at du der til himmel, så det et smalt postor, du skal vende du skal eimøyja det, du skal gjøre at du har synd, du skal bøyja det for sannløykan, at du synda, og at du må takke mot Jesus Kristi nøy og fyrirgjeving og rønnsan, og så skal du genga den smela veien, som dagliga at avnokta kjøttet, krossfesta kjøttet, avkleda til gamla og uilata det til nutja menneska, genga ut til nutja menneska som til andaliga menneska. Halleluja. Det kan man skal. Og det akkurat det. Og man Jesus var sikrande kom til tess, og Jesu navn. Det må ikke være til åndsjes at vi teker mot Guds nøye. Det skriver Paulus. Lät det ikke være til åndsjes at vi teker mot Guds nøye. Sagt du, nøyen ikke bare til å få synden fjaldar, lukka som vi tar så ofta i hørstet her at ta i vid og i Kristus så ser God ikke okkara synd til han ser vid krekva i Kristi, han ser bare Kristus vid uklad hans rattvise og til ratt hatt grunnleggjande godslæra hatt grunnleggjande men allikevel det såløsner at i Kristi vi så ikke det utgjøkken alt Nye Testamentet at frelst tryggvande mennesker i møynighetene hvis de lever i synd hvis de lever som hårkattlar hvis de lever som avgodaderskarar hvis de lever som lignarar som Ananias og Safira det hadde vært ikke test nava av ikke her de kommer ikke til å si en halva ligna lukka som tog at de vanda av seg ikke noe vel om årene nei de planlade det stender at de var bæge løgnelig til tess som de gjør det de visste bæge av det at de selte hjørna for så som negv og de gømte kanskje en større part eller en part av det og gav apostelen bare en part og sødde seg av å give alt og hvis du av at de lov bæge tvei det var fullstendig medvida tog var det så alvorligt tog Guds nærvær var så sterk her Heilig anden var akkurat utheltur og det kostet dem så løyve takk og lov ja takk og lov altså det godt å vite God tåler ikke sår han finnes ikke i såren som er her han finnes ikke i såren som er her det er rævlig hvis God fanns i såren som er her han fanns heller ikke i Jezabel og henne unkle han fanns ikke i sånn her som Jack fyrir seg her at hon lærte deg at det var ikke farligt om de driver hår og øvde skurgod og forkjøtt og det var lukka mykje det var i møgnøtene og det var sikkert alt mulig anstøkt bla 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 og alt det her tungetal og ditten og datten bla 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 og alt det her og alt det her sirkus i herboint det gikk sikkert fyrir seg hverja viko hon og henne har fyllt bla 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 og alt det her blab men så levde de i synd og man kakkan kors leia kvöld bla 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 sutt skuid full heimatur hatta kom fyrir jeg vet det vel jeg har hørt det fra nekvun kjeltun
Och så för att jag mötte lejer kvalt att det sån kvalt vart. Kvalt till Lucas som kvalt. Och att det inte bara onkel händiga personer att det är fullt av personer innanför pinsarätten som gör det här. Så jag det här var finns ju en fullkomliga skojva uppfattan av vad det hela är för näka. Du fast inte nöjna bara till att som att okej, Gud säger som hon har synd, okej, till allt av nöj, okej, och nöjen kan omgående ända, okej, och nöjen är så djup att alltså Gud tänker emot mig kvar för det kommer, okej, ja men jag älskar att lära sig synden där här, alltså. Och jag älskar att dräcka, och jag älskar att likva, och jag älskar att hårdast, jag älskar allt det här. Och så fortsätter det. Lika störst som det var Arden, pura lika störst. Och en tar sodomi och sådana gång för sig innanför kristna rätter, det var inte väl. Jag var inte väl, jag såg inte det hållblundan det är. Det är män i mojnheten som skulle öjdas för att vara frälster, men tar en sodomitta andan uysar. Man ser det i egen av dem. Du sarstar 20 meter, och på 20 meter avstånd hattar en sodomittur. Du heldur han kommer fram till att bli frälster. Nej. Så gånger han lite löta, så gånger han be för folk. Alltså man ser av folk om det är lost eller om det är en bunten. Jag tycker vi på det gamla att ta i det är verkliga samfället tar höjla och ta i ungen synd och i mitt och tar höjla och det är en röjnor surdodja klumpor 4 Korint 5 röjnor surdodja klumpor nej en röjnor klumpor inte surdodja klumpor all surdodja är ranska ur dodgen alltså ta i du kommer in här ta i druck inte vill halt ta i horaroi inte vill halt sodomi är en bojer Sahara och stoltor och lign alltså till erbärs här till att hela anden är i mitt och tar hela och särst du ta i du kommer in ut här och till samfället tar hela och virkelig hela och folk alltså hela brövor som vi läser här och 4 Thessalonikerbrev 5:22 så det så lösna ett tu ver halgavur av samfellet vi hela människor vi att dela år vi tar imon vi är be som vi tar vi för förbund och allt det är forskjelliga samfellet och vi upplärda att ta imon tu ver en läresvagner här Lukas som var missionshusen i Glivren nu i 8 år Arne flott till Islands en läresvagner under Marne Frans ut att hoften var mänkan in till södern och så är under pappamoinen och under gåvofalt i alla tøyna vi har døyla året og vi er avvarskaver av tøymon så løsner trøyvist synd ikke altså slett ikke sjálvan det det så att man nu frälster att här onkel ting som hänger vi kanske nok så nek år fram över men så kommer det här till att det bara slittnar det är bara dör så jag synden missar mer valt i där och så kommer till hela människa till fotla boning till hela människa må ha såna fotla boning och det som är trygg vi kan kallas till är att nøyen må implementeras. Det var ikke det fremmende år, men det er mest til at nøyen må settes i versk. Nøyen må brukes til å rette endamålet. Så jeg vet at stender her i Kolossebrevene og tror at vi lovvokkere er fjalt og i Kristi og i Gode. Ja, til løgndardomeren, til lukka som byrjanen
Till att långt fra till löt och du kommer in i Krist, så du höjlavor och till hans höjlalöjke som du fast är nöje vid tryck. Till således när du höjla börjar. Men i Kristi som frälstor så kanst du inte leva som en hårkadlor. Du kanst inte leva i hår. Du kanst inte leva som en drankare. Du kanst inte leva som en som dyrskar ära godar på näkra mata. Du kanst inte tillbya idoler, Black Sabbath och vad sören var det? Metallica, jag var inte Oxford vatt. Det kanst du inte göra. Det kanst du inte göra. Och rent praktiskt i min liv så kom det här till 1945. Jag har en rikva flövon, en värsling flövon. Det kom här till att jag följde det. Jag har inte fri för dem. Det för allt och en skrällepåsa och väck. 2 skrällepåsar av kittn och boken och allt sådant. Och just det kristlyn alltså. Jag åtte bara löjt sin rätter till allt var väck. Jag var fullständigt skralla över. Och jag var omgående köpt något attor. Och ställen för så är allt nu uppfyllt vid röjnonting. Och det var pura rätt att göra det. Fullständigt rätt. När som säger, nöjen må implementeras. Och implementeras mestjer att sättas i verk. Nöjen må brukas. Ta rätta vägen. Om man får fotla boning, fullt urslit. Nöjen må få sitt rätta urslit. Och det är det att du som en tryggvande rönsavor fyrirgivin rattvisgjördur personer blivir høylavor og rattvisur. Ja, høylavor og rattvisur, så at du verlig erst her, verlig, og hætar sint, fullkomlig altså. Ikke bare uta til, men øysne tar du erst ønsamadlor, om du så fært ønsamadlor til Paris og tverviker, du ganger her, og borstad en hotell her, og men at du sjalt om det er ønsamadlor, så lever du til et liv for det gode. Du til atlandet til at du ganger vi honom, du fylgist vi honom, du elskar han, du snakkar vi han, du leser hans år, du lever til et liv minutt, 18 minutt, sama vi gode, fire god. Til lykka mykje om mannjøyten ser det, eller ånden ser det, det er god ser det. Det er god som ser det. Det er han som du elskar, det er honom du fylgjer. Altså, er det kommet her til? Er det virkelig kommet her til? Jeg tror vel å si det. Det var jo det til sannhet. Og det er omgående til, men det er omgående til man kan si, ja, men er det kommet her til, at er det fullkommen? Nei. Vi er alt. Ånden er fullkommen utan Jesus. Men det stendte til i Efesusbrevnen at vi skulle vekse opp til hans som høtte. Det stendte til fotla mennesko. Vi skulle vekse opp til fotla mennesko, fotla boning. Og det er nøyen som vi får som føyer Guds mennesker inn i okken, men det skal leva. Det skal leva. Og til et liv. Det er ikke bare til å få fyrirgiving. Nei, du skal leva og i ljøsen. Og så skal det være et undantak at du synder noe som virkelig er synd, altså. Det skal være undantak at du løyer, altså ordentlig undantak. Og du skal slett overhøver ikke drekka, og slett overhøver ikke drive hår. Det skal være undantak at du først en tanke som tror at han veien en gang, altså. Jeg vet at det kan hente for i ødel, men det skal være simpelt hen. Det syndige gamla mennesker skal være så drype og avklatt og simpelt hen svarta. Det skal være svarta.
Det skal ikke få at äta, så det dør. Ta vil det knappt nevnt at leva som kristen. Og hvis du så mäter til andaliga mennesker, nekv, vi Guds ord, vi bøn, vi at hugsa om Guds ord, meditera i det, altså uten tanken til hjärsta, og elska God, fylgja Jesus virkelig, heva samfunnet vi har i andan, og leva alt ut lov fyrir God. Ja, så blev tut andaliga mennesker risavakse, og tut gamla mennesker tut holdt til deg. Til her vi skulle komma til. Til her vi skulle komma til. Til her vi skulle komma til. Det er vel til å leva og i 2013 som Paulus og som Peter akkurat. Vi akkurat som kraft, akkurat som ondron. Du kan reise opp deg. Enta og grøa hvert som helst. Du kan gjøre hvert som helst. Ikke to, men god ut her. Til angemonera iver høver. Vi det var akkurat det samme i det. Fullstendig henne. Ut i alt og egg. Det var ikke vel. Halleluja. Halleluja. Ja. Nøyen må implementeras. Hon må jegnast. Det var et hattrast nedet år, men det som da merker implementeras. Til å jegna, til å sette versk, er bruka til å rette endamålet. Til å jegna. Halleluja. Ja. Guds nøye. Vi vet alt dette her at vi drar fjalt og Kristi og alt det tingen her point. Ja, men det skal du bruka til det rette, du skal teka det til den og sige, altså, det lukka som et skjøl, det lukka som et hus som du først, et tek som du først er være under, lukka som et grauer hus. Det kan man sige, at vi er sett inn i Krist, og vi er akkurat som et vakstrarhus, et grauerhus. Og her inne i oi skulle vi være djupt planta i, vi skulle ha slå djupa røtter oi Guds år, og inne i oi tøy er vi vidt okkur nåeie, er vi vidt okkur fyrirgivin, er vi vidt okkur fjalt oi Kristi oi gode, inne i oi tøy, øyer til godelige mennesker veksa fram, ikke et hygglarist menneske som heldur af fram og synd, og som elskar synd, og skævar divet synd, og verger synd, og sier til, ja, men sånn er det nå bare. Så er du fullkomlig lengt ute, du er satans bad. Nei, du skal si til vi folk, at tøydet her var møte ikke nøyene. Så skulle du elska god at du møte fire at han har givet deg nøye. Og ta i god nu hever gjørst det, ta i no god hever rettvis gjørst det, lett så det endelige fruktene bliva til at du blir rettvisur. Ta i no god hever heilav gjørst det, han hever halkade, lett det så endelige fruktene bliva til at du blir heilavur. Til det som god vil. Ikke sier meg til at vi tar vi dere kristen, ikke skulle lydjast Jesus og Paulus og Peter og Johannes og Timotheus og Silas. Tar kommer ikke inn i Efesus og fører inn i barrena til. Tar kommer ikke inn i Efesus og fører inn i barrena. Tar det ikke kommet til havnar og fører om under kakkan. Og tar det ikke at han har tatt litt av tala, fører og snakka vi onkra teis og fører og lagt seg sånn i at han har. Det har det altså ikke gjørst. Tar kommer ikke til Rådås og la oss spritt ut hver viker til. Det gjør det altså ikke. Nei. Tar levt og høylagt. Og det er det som vi skulle. Jeg er løyt etter Titusabrev nå. Nei, til 12 morgenen. Klokkan er 3:08. Ja, det er 12 opp
upplan 6 så har vi be och läsa i Bibeln och så jag gör det inslag just det var gott slett gott men nu har vi inte be nu har Herren lyckas som rensa mina tankar till att kunna tåsa röjnar och gröjar om att det alltså gröjar. Ja, det som låt jag till Titus 2:11. Tu nøye Guds som vi för frälso bäst för alla mannen. Nøye Guds som vi för frälso. Nøye Guds vi för frälso. Ta Guds nøye kemur så kjem frälsa vi. Bäst för alla mannen. Lærande okkun avnoktandi avgodliga og veraldliga lister, vi skuldu liva edruliga, rattvusuliga og godliga og Jesu nuverande verald. Vantandi etter hinn sælovavn og hinn durdsom og byrsting, hinn smigla Guds og frelsara vårs Jesu Kristus. Hver gav seg sjálvan fyrir okkun at han måtte endurløysa okkun fra allare misgjer og rönsa seg sjálvan eit ser eie folk vannlæti gåversk. Har du alt som leser? Nøye Gud som vi for frelse byrst for alle måneden. Og hon lærer okkun avnoktandi av godelig og veraldlige lister. Vi skulle leve edruelige, rattvuselige og godlige og hos nuverande verald. Gud nøye lærer til at avnokta av godliga og veraldlige lister. Guds nøye ikke givet her til å krekva til at du afram lever i veraldlige listen og i av godliga. Det kan jeg bare fortelle deg. Heldur du til så er du fullkomlige løyter ut av vittlegøtter. Pura løyter ut av venen altså. Og lever du her, så er du ikke Guds bad. Du er ikke Guds bad. Så kan du synge og mossa, jeg vet ikke hva, du djeva tudgent, og du kan skrala og dansa og standa høytten og spela grep. Det gjør, god ikke imponerer av deg. Nei. Og det er ikke til at det knapt blir blivet til det at nå er du frelster av verskon. Nei, du er frelster av nøye, men du skal leta nøyene, du skal bruka nøyene rett, ta i du finnkjana. Så skal du elska god. Ja, hvordan kanst du anna enn elska god? Jeg vil si at du vil slett ikke se nøyene hvordan stauren er, hvis du ikke elska god at fire. Man fer at elska god at fire. At du er det, altså. Og så ta øyre være sånn at det er undantaket at du gjør noe sint. Det er undantaket for at du først ganger etter forstående at du detter pladask og blir grafskiden etter alle sjøene. Det er undantaket. Det hender ikke hver løt. Du ganger røyner, du leter, jeg var under brusutgjør og leter meg jo i alt røynt. Fra topp til da. Ikke blir skiten her, men ikke finner øyn plett av meg igjen. Ikke øyn. Og fikk jeg en større sausaplett av kyrsten av Gjørsbalde, så har jeg kostet til vask på en av veien og lett mye nære. Men det er vi undantaket. Det er vi undantaket. Man vil ikke leve som en svøyn. Man vil leve tignarlige og røynt. Og det er det som Gud vil. Han testenter er at han vil rønsa seg selv og ser eget folk. Rønsa seg selv, nå leser jeg vers 14. Og rønsa seg selv og ser eget folk. Vannlæt i gåversk. Vet du, jeg vil ha vannlæt gåversk, altså. Liva godelige. Og godt nøye hon lærer okken at liva edruelige, rattvuselige og godelige og Jesu nuverande verald. Men jeg vil vant etter at Jesus skal komme atter. Halleluja. Hadde det tid, Søren Danstad, man god, altså god, ja, man god gjør at du kan søtja til eier til at leva ui hesson. Jeg sier ikke til at det ikke gjør det, men jeg vil bare si at her er det som vi skulle. Vi må bli sterk, som tryggvande, ordentlig sterk.
Og eisen til at ta I god løyser okkon fra omkron, hvis I okkur har hatt makt I der, sigarettenar, etla porno, etla okkur, du blivin løstur til føler, nu du klart blivin løstur fra oss nær, varst du kvært? Du skal reist deg som pesten stadigvekk, og halda det lengt vekk fra deg. Altså, det tver kiosker I fargen, ikke har vært inne I, nei, øyne kosser, som ikke har vært inne I 20 år. Tror jeg at jeg ankunnet kjøpte okkur rødt blæ her inne, og jeg reist deg stadigvekk. Altså, jeg fer ikke inn at det her, altså, nekkeren tog. Ja. Og så er det her, at man passar på seg, man helder tingene som man overhever bunden for lengt vekk. Det akkurat som Jesus sier, at ta I øynvær, hei haft en et eller annet anda, og hvis anden var kastet over ut, så får han og røyka om vattenløsar stæger, strentor, og så kom han att, men så fann han någon annan bostad. Så tog han tjej ära vissar och för attor här som han hade bo och prövade att släppa in attor. Men ta fann han till såpa och prutt, du varst det. Vad är det? Jo, det var allt gjort I stand, det var allt rutta, det var inte värt att släppa in. Men visste han slapp in. Ja, så får han in vid ötlun hin och tjej till sig 8 tillsammans och tar för in här och tar sötna så att människan blir värre än där förra. Hatta må inte hända. Jag tycker näck ting som vi var bunden av och vi blev frälst. Det var demonisk alltså. Men tar vi blir frälst så är det inte demoner I okon, men tar vänner, tar synderna kunde vara hängande vi och är det lyckas som slittna. Och är det mycket makten I okon kan det vara, men det är allt det färra böjna vägen. Men det är något som öder halkan. Det är något som öder halkan. Hette vilje Guds vitterkunst den skriva. En ta halkan tyckara. Att det skulle halta det fra Siløse. Og ja, men det Siløse så det alla synd østene. Det Guds vilja av et halkåkon. Og det at liva det ut som vi har finnet av nøye vi trygg. Altså det har vi lagt inn vi har en ondre, det hender vi en knipse, til stunden at du teker med Jesus, så blir du endurføtter, men til løyve skal veksa fram og bonast, til nødja endurføtta mennesker skal få fotla boning og veksa til fotla mennesko, Efesus brev tror, veksa til fotla mennesko. Halleluja. Ja. Nei, nu føler jeg Jesus hjelp meg å ta seg rett om det her. Jeg kan ikke bli for ekvislyr. Nei, jeg vet ikke, jeg må ikke si at jeg er for ekvislyr. At det så forferdelig lengt ute som vi hilder frem mot det. Det helt fullkomlig altså, det himmelen av strykene til å lette bære, altså, det så langt ut. Ja. Nå heter Efesus brev 4 som snakker om Efesus brev 4 fra 11 og han gav sommar apostlar og sommar profeter og sommar evangelister og sommar hyrar og fralærere for fullkomning hinna høylav for verktjenestunar for oppbygging likams Kristus til vid atler koma og i øynleikan av trunne og av kunnløyga sonar Guds, fullkomnon manne, vakstrar må alle fytlingar Kristus. Altså, vi skulle vaksa til vakstrar må alle fytlingar Kristus. Hva er mål? Til et mått. Til her til, kanst du veksa og ikke langkur. Hvis du vekser her til, så er du vaksen fullt. Vakstrar må alle fytlingar Kristus. Hva er det? Ja, vi skulle vekse opp til han.
Testender vers 15. Men talande sannløykan og kærløykan med vaksa upp inn i han og i öllum lutum som høtte enda Kristus. Vi skulle vekse upp inn i han som høtte. Det vil si at vi skulle lujast honom. Ja, men hvert til at du en etterfylgjer av øynene, annet enn til at du hans lærersvøyner, og hans lærersvøyner, så lærer du fra honom, for jeg lujast honom. Ikke har vi sagt at du bliver Kristus, sjálvandi aldren, men du skal lujast honom, du hans lærersvøyner. Som det stender i Gjerningen Apostlarna 4:13, og tar komust vi tar, etter hadde vært ved Kristus. Knapplega dana det evdar, altså Jesus var ferdig til himmel, så tar første undre Peter og Jakob hadde gjørst, Peter og Johannes manje, knapplega dana det evig jøtana, at hette var det menn som hadde fylst ved Jesus. Ta sauder det, ta luktus takra Jesus, ta gjør det samme som Jesus. Ja, det var ikke ondt alt, og jeg tar det fylst ved Jesus, og jeg tror at alt er. Og da ser man vi akkurat, fylst ved Jesus, så skal vi løytjast Jesus. Og til ikke bare til at vi får en smørmjuka tunko, og en jekkaskort, og blir purast av missa kun sjálv borstur, og tåsa som jeg var ikke kvært. Nei, vi skulle være sånn, og det som vi det skulle vi være tverstur og jøgn nokkon, så løsner jeg, det som vi utad til, vi innad til, det som vi altså, og jakkar heimbygd, vi i Havn, og i København, og i Paris, og jeg var ikke hver, New York, og Lasarota, alla stedene, det bare to, Tui at ta godliga människa till den personen som du erst. Det är inte något som du tycker på att det är inte komedia. Inte komedia. Du spelar inte komedia för godliga. Det må vara äkta. Och som man säger så är det undantag att man snavar. Och visst man snavar. Ja, man snavar. Vi snavar öll och i omkron. Det säger Jakob, vi snavar allir i omkron. Han som hever teimahalt av tungosøyni, han en fullkommen medvur. Ja. Hva var det skulle säga? Ja. Halleluja. Ja. Takk og lov, prøys. Jeg prøys deg, Jesus, Herre. Takk og lov. Nå får jeg slutte av her ved å lese 1. Johannes brev 8. Fra tjei. Men om vi ganger i ljøsen, og så han er i ljøsen, har vi samfunnet for vi annan, og blev Jesu Krist, sånne hans, rønser og for alle sint. Om vi sier, vi har ånka sint, svøyja vi dokken sjálv, og sannløysen ikke ui okken. Men om vi jatta sinten okkara, han trofast og rattvuser, da fyrirgjev okken sinten okkara, og har rønt okken fra allar og rattvuser. Og så det kapittel 2, Luttle badmoine, hesa luter skriver jeg tikkun, det sinti ikkje. Altså han skriver at her, for at ikkje skulle sinti, han rakkar snakka om, at blå Jesu Krist rønser okken fra allar sint, tar vi jatta sinten okkara og alt det her. Okay, så jeg kan godt. Så det nek som hoksa til i baktankan. Jeg elsker disse syndene så nek. Jeg kan fortsette vidt av mun. Jeg skal bare jatta der. Vart skal det pura borstevei, og det korrupt. Da elsker du slett ikke godt. Det ikke et satt antallet mennesker som taler ut her. Det en hyklare. Det sanna godliga människa till att bruka nøyna till att leva rätt, till att avnokta godlöse och till att leva godliga och rättvusliga, som vi läser här i Titus. Här ständer i kapitel 2 i 1. Johannes, Luttle badmoine, hesar luter har vi skriva till hon, det synti inte, alltså vi gör någon, för att det inte skulle synta. Så säger han,
Og nekar mævur sinte, vi tar en sakfører av fægeren, Jesus Krist til rattvisa, og han fyrirbøtingen for sinter okkara, og ikke for okkara øynans, men også for sintene til øtlen høymen. Nekar mævur sintar, så har vi den sakfører av fægeren, Jesus Krist til rattvisa. Nekar mævur sintar, han skrivet sin ting tiltøyra for at det ikke skulle sinta. Så sier han nekar mævur sintar. Han sier ikke ta oi, eller kvarja fyr, minst til kvarja fyr til sinta, lukka som det skulle bare være til dagligt. Nei, han skriver dette for at det ikke skulle sinta, og så sier han nekar sintar. Skulle det nå hent, men det øyre ikke henta. Det øyre ikke henta. Det øyre være tankagongten, det øyre være innstillningen, at det sinter ikke. Det stender øyne jo i Første Johannes brev, bøtten, nå vi Guds bøtten, og så sinter vi ikke. Det merker ikke til at vi angående sinter til vi blir Guds bøtten, men det merker til at hjertens innstillinger at nå tar jeg Guds bøtten, så vil jeg ikke sinta. Jeg vil ikke sinta mer. Jeg hater sintene, og jeg elsker høylagt, rattvist og godt, elsker litt, indeslitt, vekkort, tekker litt for god og så videre, til det som jeg legger meg etter, alt det gode, alt det røyne, alt det høyleie. Og sintene, henne skudje, til innstillingen, til såløs vi kunne halkast. Sagt du halkanen, hon hever vi en hjertans brøyting, en ratta, du måste ha en ratta innstilling for det første. Innstillingen pura forkjærstur, hever du en fullkomliga forkjærsta oppfætan av nøyene, så endar du i kjensko. Du endar i en avframhaldande liv i synd, og du færst i helvete. Lät ikke dolamannen og ferumannen føre deg i helvete. Du tek hva til å gjøre. Tek hva til å svika profeter. Jeg har sagt det 1000 ferier. Du har svika profeter. Ja, vi har stått fra nekvån falken her i Skalafjorden som snakker vi hvordan de tutsa seg i havnene og hvordan de og i Evangeliusen og Philadelphia og stannet det som frukten sast av som nøye bådskapen kjadamen han falskur du falt ikke hever til oppfætene til å finne nøyene for kjærst oppmala til å finne nøyene såles oppmala at de halda til at de kunne bare fortsette i syndene og ta gjøre det så altså åttan av føla nekran øtta og isar iverhøver angan øtta og isar iverhøver de fer iver til oss av i ankron baltje og så fer bare alt ut av bar og drekker og dansar og liver løyve fullkomliga lest purasta og det omtantakje at det ankor som røyner og rattur og bøyner og som sier at det kan det slett ikke til omtantakje i det til omtantakje i det ja må god suttje nøy til det kunne over at oss må god flanja det kunne av må god djeva ferumann og dolamann og øyne på kassan og en så sentjande på kassan må Herren slå av det dolamævren må Herren god slå av det og Jesu navn jeg har litt en tanke om at her nevna navn av folk hvor man akkurat det samme bare kan gjøre til ja men ikke onker sier at så lite samfunn at du måste ikke nevna navn av folk her var det ikke navn og her var det ikke langt å vusse fyrtøy her var det ikke langt å vusse som tar helvetes svigarprofeter der og her var det ikke navn ja, tar det var selv stilla seg fram vi så innom navnet for jeg til landen Arne Zakariasen og darvinist opp på helvete dolamævren og ferumævren tvær helvetes svigarprofeter opp på helvete jeg var Zakariasen og en slåskur åtlur
Ein sloskur, allur. Som signalerar för öll landen akkurat med kampen stendur andaliga över landen vojing av sodomitton så gånger ein så kallar andaliga lojar så kallar andaliga är också inte Jakob Sakarias som näka som helst är också som en dejan lim av Jesus Kristi likame. Helt ärligt är evigt och man är i Jesus Kristi likame eller man är i antikrist likame. Du han spänner förkärsta vägen, han spänner öratvisesvägen, han främmer synderna. Han är inte en som helder attor, han är inte en som hever salt i sig, han är inte en som hever ljus i sig. Han hever en froskurötten i åtjanna. Ja, nu nämnde han sådana namn. Ja, han hever ett namn. Och han har själv vuxit som att det är. Nu ska han bära fejsa det alltså och täcka sig allt då. Och det skulle att få höra det. Att hatt är så som man inte ska vara. Det är inte kört pätt i. Jag som klottan har aldrig fyllt. Aldrig. Att det dundrande fast ur en till annan. Jag hick så bara till rötterna där var sån. Hick så norr till Göto. Hick så norr till Philadelphia Göto. Här är allt fullständiga tvärröjser däck. Slit upp i röd. Och fullständiga däckträ. Steindäckträ. Jag ser att han för linden för en 6 år så och här var en med ur Philadelphia norra Göto samma med mig. Och jag var bara en gestor. Egentligen skulle jag snacka med mannen. Mannen ur Philadelphia norra Göto. Han är inte ett år att säga om Jesus. Han snackar ju tryckart här om familj och och Abba Bodja. Och så var det häsen. Ja. Och så var det ditt. Och så var det datt. Det var fullkomligt stöjdäckt. Jag måste kauka iver alltså. Jag måste koppa borren här som sett. Vad sören är det för näka? Lycka, lägg er ut under attgamle. Och Abba Bodja toin och ditten och datten. Jag flöjt ju att det. Det är inte särskilt vi. Och det var bara om familj. Det var inte hur han blev frälstor. Och akkur som god i virke i hans löjve. Det var inte god. God var ikke ut. Jesus var ikke ut. Jesus fikk anke ære på sjut. Det var bara tvattl och måla puck från början till ända. Så är baptista nisso skräp och tvattl. Baptista nisso skräp och tvattl. Ur en till annan. Som inte var näka som helst. Allt. Och så kommer en av avläggaren upp England vid teologiskola och så är han bara en helvetes darwinist. Ja, verran toltor tålade den och lovade den upp att lära och förpesta allt samfället tar och höjla och ja, man god så bara boldra nävan i rivdekon och splatta dekon och bara öppna hjörna och hiva dekon livande ner i helvete Lukas man gör det vid Korra och hans pack och Jesu namn och ta sig åt den här heppras vi det är några helvetes partner dit. Det är ju i Amerika här har det haft en baptista nisso en falska baptista nisso jag kan systa håll trus årene som heter Billy Graham och han ställer sig fram till ska vara signa president att han är president och så är det så presidenten alla samlar limer i skull and bones och tar det och alla samlar fröjmurar och där man Billy Graham är ösne. Och så är Billy Graham kvar lött
Vatikanen och ska vidja pavan och mossa hans skägg och mossa hans ring och pappa få bo från pavan. Och så USA bara färdigt totalt ut i kock och han själv Billy Graham är själv färdig ut i kock. Han där stackarna så han färdig efter hatten i helvete. Tänk vad han är. Billy Graham är färdig i helvete vid han där. Han är nog där i Jesus. Tvärfärdig. Han är nog där till att man ska vara frälstor och att Jesus är einaste vägen till Guds. Han säger till att höjtningar kunde vara frälstor utan att veta allt utan att kan det vara hört Jesus Kristi namn. Det är helvetes falsklära. Och hatt det som att öjter till att vara modernistiskur och liberaler. Att det är den modernistiska trenden. Det är man färsar moderna bibler som är utvattnade här som inte är Guds ord. Det är satans och perversioner av Guds ord. Och så får man bo en sådan fluffy, en sådan falskan kärlöjga, falskan nöj, allt är falskt, från början till ända. Och till här, och i Jekvan Zacharias han är. Till det har sett han upp som färja, Billy Graham. Och så akkurat, oj, andalig bardagen ständer om homosexualiteten och i färgen, så blir han spurtur, och så hör man frosken i rötten, och man hör att det harskar här, och så spyr han djävulen upp ur sig och säger till när han är inte av den gamla skolan, han är inte fördömande, han tror bara att man ska älska, och han för honom gör det allt det samma, att det här, nej. Och så signalerar han till att han godtycker att det är. Och han gånger åtta affärer och konsert till en djävulen så de inte! Och driver alla samkomna tjassar tandvägen och alla färger tandvägen. Då är han en helvetes armor! Och en djävulen sigaprofetor! Akkurat som Billy Graham. Hvis han ikke vänder om så fer han nog helvete! Det går han fer. Och ett helvetesbaten. Det är så pura inlysande. Han anden som han hever, han anden som virkar og gjennom, han drever syndarennar ved, han drever euratvises ved. Han drever euratvises ved. Han drever folk ut i synd. Akkurat som Jezabel. Akkurat som Jezabel og henne har fyllt. Ja, Jekvan Zacharias som var Jesus djeva dörna flest till omvändningar och vände du sig om, må Herren slå att det kallt angalle. Tog ett helvetespatt. Man ska alltid vara värden för pavaslojkon. Pavaslojkon. Alltid vara värden för tajmon. Ja. Det är ju så tjut det. Och till det skam som här var sleva för Billy Graham. Nu sucha dit. Kafri armor hever alltid bo inom. Han är fullkomlig affären där. Det är Joel Osteen Osne. Att det var helvetes armar. Helvetes armar! Och så kunde han leva så mjukir. Men att det är Satan. Att det är Satan som voices sig som en ljusangel och ötjanna. Djävulsens spad. Måste du särsta akkurat, nu ständer akkurat kamperen i förra landet, du varst. Kamperen
djävulen bokar och truster vid såna fjällmylon. Det. 5 för om dagen, sodomi. Och så synte de och de släppa giftas, de släppa räpphållast och få brev och få signing till det. Ända i kyrkan som det ända vi. Ja, nu färd det runt, nu färd det lite som jag back det när det skulle först få allmänna vuxlo, men det jävast inte för det sloppet in i kyrkan. Jag tar till helvetes vet jag bispe, hvis jag lovat hoj. Och till helvetes vet jag det downplast, hvis jag lovat hoj. Ta dort för helvetes. But och det är bänge för det är långt nu, det vill läxan lukta efter dem. Är lukta satan efter dem. Jag lukte Billy Graham, jag lukte Pava Lorstendan Adamon. Hej, jag kan fröjda som vill bjöa att mossa skäckven av Pavan och i morgon så är han färdig. Ska så gärna ut och hej, jag vill bjöa att vidja Pavan och morgon. Jag är inte, hej är färdig så är sport av han. Och frätt och grunn av honom. Och sagt att han var antikrist. Han kunde vända om och färra till helvetes. Det kan han färd. Paven är antikrist. Och gånger man i bandalev i han så är man kommen under antikrists anda. Och det som snart om till det är att ta in och hade andaliga krutcher är det i färgen vid sodomi och atlons ner. Ta i så tar som skulle öjdas för att vara andaliga lojarar spänna öratvoises vägen så är det där under satans anda att det var inte Guds anda. Det är så halt en lösande för mig här. Och det skulle det höra. Det skulle det bara få höra att du kunde halta med vera dundrande, danseterande sväkan är lätt inte uta. Tid om det. Jag halde tycker om vera skojt bort och i hötten hon. Hvis du tryggvas ner och fältjas ner och inte ger dem var suttjande än det där så är det bäge blind och bort. Jag lägger bara och i sannlöjkan. Jag har ett hött och det är Jesus Kristus. Ett hött. Mot hött är paven dansmycket hött i synagog och satans pavalostren. Så lejt fra tog. Luther säger att paven är antikrist. John Wycliffe säger att paven är antikrist. William Tyndale säger att paven är antikrist. Jan Hus säger att paven är antikrist. King James säger att paven är antikrist. John Knox säger att paven är antikrist. John Calvin säger också att paven är antikrist. Och Ulrich Zwingli säger att paven är antikrist. Och Schuyler Højgaard säger att paven är antikrist. Antikrist kommer inte till alls. Man fällt inte antikrist till helvetes så är man bortor. Ja, gör så väl. Och 2011 sommar 2011 tar Georgie akkurat inslä. Point framlig avväring. Point framlig vittning och avväring till Jesus som kött attor. Och i avväring mot ötlen som festivaler och innan till kristna för en gång till G-Strongs festival. Allt har blivit en soppa men det blandar satan och god samman i en soppa och gudsante. Och jag kritiserar till att säga det var anskrämligt och anstyggligt. Och vad talar jag om då? Jag tar sig om Eli, Hofni och Finjas. Och jag nämnde Jekvan Zakariasen. Jag nämnde allt detta Göto, Baptista Harskaliar inne, så satans armar är inne i Göto. Djävulsens avkom. Ofrälster. Satans bött. Slanger och krokodiller och armar. Alla dessa tyrlander här hos nu. Tyril ditt och tyril datt.
Då är det var alltså ena löt är där oj manjöten och geva böcker ut och allt det där ditt och datten och nästa löt så är det bara hej ollar. Och då transfern längt ut i koka så purast det längt ut i skräp och kan det för näka? Och så sinner och appa sinner chas ner så kallade stonar och chatta här inne så är det bara tre attarlig ta skipa bara för det ljautast och festivalen och i landet någon gänga 8 för godlös i landet någon 8 ljautar en näka satanister i landet någon är bara standa bara som soler och kjalte målocks i landet någon. Alltså löjande satanister, men tar också baptister. Döpte baptister och sitter här och attasta bunch här men det tre bunch då varst och spela och ta här var det här detta mjuka då varst. Men så är det darwinister, satanister och djävulens avkom. Tar kunna vänta sig om här var det en passliga svackliga man som tog det säga sannolikan om det. Och ta fick jag en rikväl tältepost om sommar 2011. Akkur pickle ut i avkom tja Gimma Davidsen. Akkur pickle ut i avkom tja Gimma Davidsen skriver jag till mun. Jag tycker bära på det man öjbärt älska. Man öjsa fördöma och tåsa sålas när att nämna näkran och man är säker till man är bättre att älska. Jesus vill bara att vi skulle älska. Jag var bara till att hade inte kärlek att här tid. Hade Guds vanvirring, hade Guds spott akkurat som Hofni och Finjas. Att det är en evig satanisk skräp och soppa till det var plantar in i götto. Och i havn, karismatiker i havn. Och ett evigt svans. Stinkande svans, tjadekon. Det är vad det är. Ja. Jag tog släck svär attor en gång. Älska. Ja, jag kan inte älska det bättre än ta i sig det sannolikan. Det är inte behagligt. Det är inte behagligt. Det är näkt behagligare bara lagt mig i sofforna och hukt efter sjönvarpen och från klockan 8 till 12 och så färg sång. Det är näkt behagligare. Och släva för det. Jag kan Zachariasen som det döltgera. Och färg konsert till Elton John. Och så färg G-Strongs festival. Och lite hentor för Metallica. Istället hoppa här och dansa. Vi har alltid skojvo. Så de mitt någon. Som är och haj på ecstasy och allt möjligt. Blanda allt samman till en suppo. Tejver är inte Petter rönsa jag till att tid är du här. Tid vara bära dolka jag till att tid är du här. Det borde helt du kan höjma och tycka om mönhöjd. Och vara samfälla torra höjla av. Men är det det? Helt ärligt. Ja. Jag älskar människor. Det gör jag alltså. Jag älskar människor. Jag var inte sann och kärlek är för näka. Jag har inte funnit honom med karismatiker när. Jag har funnit sann kärlek och i mittlen till som är det förfyrir att geva mig en skarflancho. Ta jag i bruk för tog. Ta i tavar nej. Ta i tavar djupfatlen. Ta i tavar komna skraplan. Ta var det tej som gav mig skarflancherna som kom till mun och rattu mig en älskande hand. De som alltid tog sig om till att de älskar och de kände mig inte då. De 6 år när jag var frafatlen. Så jag suttit först ur jögnen att det är jag suttit tycker en nissuskap och tycker en skräp och han har kunnat dräcka. Äta det vände om
Så du i 51-52 ta var en så stroj i färgen om skånkelöjve. Om fria rosträckasöld. Det här var så att det var så träckt, det var så bremsa och atterhilte. Det var ett valsignelse från 1918. Ta i kvennrempen i färgen, boldra och nävan i borg så att här skulle bollar i soporna, brännevån skulle bannast. Tack och lov! Ta helvetes öjter det Develsens piss! Ja, du hörde mig rätt. Develsens piss! Allt alkohol, öl, vin, brännevin satans piss. Han kan drunkna sig ut i dödja. Develsens piss! Och så var en avstämning här så i havn av Tinche. Och här man har hört om det, jag har hört det. Här såg du tryggvande män som skulle stämma och tar blev förblinda i akkurat om det tojen att han månaden eller två tar det stå på att tar du vill faster, meningsfaster, pura grejer, klar bottlan om så tänkt att som att de var missionsmän och baptister fullständiga frahaltande tar blivit blinda och tar stämma av fyra då men det såg du här. Och så en tog sökne så det akkurat som att det är en roser det är en blindlöjsen för ut dem rann ut dem och ta dana i fyra dem kan det ha gjort tar du stämma fyra friare rosträckasöl sagt du tar väl kommer under en anta tar väl kommer under en trollbinding tar väl blir för häxa i av själva följa som det tar och utvar följa som det ta det som det är öder kringvarpe att det loste ding dong kvarpe som arabarna må bara tar komma här ja ma första raketten räcka ding dong kvarpe och spranja där till helvetes Satans talerör fullkomligen 100% ut i jöknon att det satans röd i land någon ding dong kvarpe och den malatning stackalen som det är skralla och närtjen och dig tack och lov och att det sociala uriner så i halvne sociala uriner piss och papur tar vi för blinda till att skriva ja till det som där var och emot men så checkade upp för dem att det gjort att han så du vi då under det allvarligare krukstoj och det allvarligare allvarligt antal krutch och det är inte bara att du ställer på fjäll bla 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 och ett täckt där för herren ska loja till bla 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 hompok och tvatt du skal bergast vid sannløykanen. Er du ikke med for det, ta du stender anlitt vid folk som har liggende, at sia sannløykan og stinka det tvørstrykjøkken og drepa sannløykan og avklea sannløykan sånn at menneskene får egen i opplætt med suttja. Dette var en liggende som de tror. Så er du snakker bardia med i høver, du er du nissa, bla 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 nissa, det går du erst. Jeg tætje enda bojen for de herran. Fær så vittna for dem. Fær og benke på øyne hår. Og be sammen vitt dem. Nei, det for nek. Ja, lett så hitt verda. Hitt er tvatt. Vill du be för bygden här som du bor stå i vart kvart fär upp klockan 6 här där en länkan lista och nämn dig ein fyra Guds asjon vi tar run och fyra vi nej att under hjärta fyra kvar till einasta och älskar dig så gev dem en Guds ord traktater för att vidja dig be för dem och se vid dig att du inte att det skulle vara frälst så har du en chans att vinna dig. Tei vera vunnen vi evangelion.
Ikke vet hun, bla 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 bla. I blir överallt døyvis ikke. Det som folk kallar andaliga kruksförslut det är ett jox. Jox. Amerikanskt hype jox. Så jag vill säga till att Jekvan Zachariasen tar ju akkurat nu i så tog det ständer a krutch i färjan om sodomi eller inte sodomi. Vojing eller inte vojing att tog ju allt det. Så är han är still han titta vad sett han upp som en andlig figur. En förskan Billy Graham och så är han en satans ormur. Han är väl djävulen i boken och han är väl ettlar andar runt om höttjasar. Och han är en frosk i halsen. Vad ska det som frosken är? Läs uppenbarelserna. Att han ytterligare ante. Ja. Och en frosk i halsen. Gå titt. Kom vi med en konsert, kom. Kom vi med en konsert, kom. Hette det finaste ordan, vi skulle bara älska. Hatte älska god inte. Hatte god stinkande anstikt för det. Hatte stinkar Guds nös. Och tycker att häcklar och stinkar Guds nös. Och det som det var signalerat till er synd och frafall mot Herren om. Akkurat som Jezabel. Det där var Jezabels anta. Det är svika profeter. Og hesum ævren her, han tåler det kun ikke. Må Herren djeva det kun 2-3 år til å vende om, hvis han ikke langt og hever gjørsta. Og vende det ikke om, må han blekka det kun av sjukralevo, og må det bæra. Dodja. Det er som at alt samt humanismunar skräpo ante. Humanismunar skräpo ante. Uppur avgrundar brunnen. Och jag kan alla 20 och allt. Jag kan fjällmillar satans. Och jag vet alltså jag söker akkurat egna filmer, egna. Du vet. Tar man har sagt. Så säger jag dig. Man ska inte döma. Man ska bara älska. Och det som de vill det som de tar för svära är synderna. Sodomi och brännevin och leislevaroi och allan trämanskap. Så geva de där så för point eier och tvåst hitje på det. Vi skulle bara älska. Og hatt det forførande. Den kærløygan til snakka om her, det er ikke kærløyge. Til hygl, og til tvall, og til skræpa. Eller ikke en lort og gjetta. Det er ikke bare slags jævast her. Hatt en håndbok. Hatt det ikke kærløyge til aller fjernasta. Vi skulle bara älska. Vad ska jag ta Jesus säger att här och i fjälla pratikne om att inte döma och ta. Så är det i samband vi tog att till vi tog döma till döma skulle vara dömt. Men så säger han ösni ut i samma samband och ni kan läsa där Matteus 6. Döm inte att det blir inte dömt. För vi kvar en döm i tid döma skulle tid vara dömt och vi kvar en mat i tid mata skall det kunna att vara mata. Så säger han och kvar skår till flyserna som är i eja braurstunds men hoxart oj bjälkan som är i till näkna eja.
Eller kvosse vill du säga vi brauer tun, lät mig hala ut flysne ut eia tunnen, och så en bjalki till nägna eia. Tun häcklare, först kasta ut bjalkan ut till nägna eia, och ta skall du sucha klarlig att kasta ut flysne ut eia brauerstuns. Vad är det att kasta ut flysne? Det är att rattlöja en annan, det är att döma om en annan och säga vart vi hade inte rätt där gå. Så ska du inte ha en bjalk ut till nägna eia. Men han säger till att ta fisk ur till en egna eia, och så ska du sucha klarliga att göra kvärt. Att ta flöjsen ut ur eia brauertunnen. Det vill säga att ta flöjsen ut ur eian av brauertunnen till det finaste ordan. Det ska du göra, men så ska du vara med vår fyra då. Det vill säga att du ska inte ha det samma hvis du är fröjur för det som du akar din brauer för det. Eller som du dömer din brauer för det. Du säger, vad ska brauer? Att det dundrand för kärstja där. Du har en flöjs, eller du har en 2x4 och i eian tja där. 2 meter forslänkor, 2x4. Lär mig hjälpa där. Att det dundrand galle. Ja, och så är det att hvis du är fri för tog, pura läsor, du är fri för att du kanske 20 år. Ja, så är du stansla hjälp på honom. Hatt det som Jesus säger, och det säger han i samband vid det att döm inte att det är inte dömt. Du ska läsa det allt sammanhängande. Du ska läsa det allt sammanhängande. Och i nästa andra drottet tåsar han om till att hålla flöjsen ut. Och det kan du gott göra. Men så ska du vara fröjur för det som du håller ut ur eian av brauertunnen. Du ska inte ha det dubbelt så ringt. Men du ska vara pårasta läser för det. Och hur Jesus så säger i bäntat om detta från vers 6. Ge vi inte hånden om det som är höjlagt. Oj heldur kastet till perlor tycker för svåin. Att inte ta tratchet här under föttersjönar och vände sig attor och skräjer till konsumter. Han kallar folk för det hundar och svåin. Ge vi inte hånden om det som är höjlagt. Och kastar inte perlor tycker för svåin. Är det som folk hundar och svåin? Alltså du fördömande Jesus. Ja, det kunde Jesus säga, ty han är inte en hundor och han är inte svåin. Men som folk är och hundar, som folk är och svåin. Det måste få in i bottlan. Som folk är alltså svåin. Och man ska inte geva ta med det som är höjlagt. Eller kasta sådana perlor för dig, ty dig är svåin. Ja. Här är vi då. Att döma, det kan du gott. Det kan du gott. Men så ska du vara golröjner för dig självor. Golröjner för dig självor. Så kan han inte döma det. Och här är god rönsade. Här är god rönsade. Och du dömer godliga och rättvist, och du har Guds år och hjärtan, och till egentligen år som du talar som dömer om tingene, så är det Guds år som dömer. Guds år. Kvostständigt om Jesus tar han kommer, han har ett tvåegga kvast svör ut ur munnen och nasar, och han ska döma Falkaslöjnen vi till svörnen. Vad är det svörre till Guds år? Halleluja. Jag kommer till kun borster ur oss när humanis och dansen om tid. Och läser ju på bölgerna som du finner i påskassan. Var Petrus en människa? Petrus av Vattenjack, var han en människa? Ja, men han var en apostelkjuror. Och en apostel är tar ju människor. Ha? Jesus, han är god, han är andra personer tror jag i nötne. Men han valde sig 12 fiskemän
och tottlarar och ditten och datten vanliga män var det ju män vurst var det män vurst var det män Gärningar apostlarna kapitel 5 Hvordan kunde Peter bara tala ett år så dög ju två folk här Vad vet du för näka? Ja? Vad vet du för svår? Hvordan kunde han säga bara att tar som jag borre mantun tar standa vid borre mantun ut tar standa vid ditt när tar skulle bära till ut ösnen. Hvordan kunde han säga? Vad vet du som dräp? Höjlaje anden. Höjlaje anden dräp dig. Tack och lov. Tack och lov. Og Guds angel kvetti høtti av Herodes tar han stod og tala i her og ikke gav gode høyren. Guds angel slå han. Ja, som jeg pleier takka til, han er lutja ser i hendu og han tjoppa i høtti av noen og så datt han deir nyur. Må God senda deians angel og slåa tykkara lagmann og tykkara borgarstjær i havn og tykkara bisp hvis det ikke så dundrande vend om og djeva gode himmens æro og dörp. Tar kunne venda seg om eller kan God senda deians angel og slåa der øysakalt der her og nu. Og vi bare avgande for kjøtt. Det er helvetes borst der er jo. Helvetes borst. Helvetes borst. At åpna slusenar for öllum trämanskap og färnaskap inom mot land. Jag tycker att dävlar God slide kon, ma God slå det kon, ma God slå det kon. Isak haltar och så till färd bär och en kast. Det vill säga i grövna. Andan för kött. Vi där kvävs blev att landa akard och ditten datten. Akard. Han så ljöter munna som är han farlig ju vid reastan. Vi halta till att han är farlig han kunde få på att dripa. Jag kan inte göra vi tycker åtta men jag ankan inte dripa näkran och jag är inte funnit på det. Jag är inte funnit på det som privatpersoner. Men vad är det konkursland någon så är jag mänkt av ett höjter utla. Och fular höjter. Mängt av ett höjter här i rutla i morgon. Nå, det är väl sett på valg. Det är väl sett på valg. Han som vänder om. Och även också i sodomi. Och allt det där, den här trämanskapen till det var. Han skulle släppa liva. Ja. Nej, blev meldt av vår sådana så tvattlar point. Jag är inte en gång funnit man sagt för det. Det är bara så att jag sitter här och hukt bort på att det ska sören tvattla dit. Hunden kan snacka dit om. Fångstil 6 månader. Okej, alltså. När börjar bibeln av vi. Så kan det rattles i 6 månader. Ge mig en kaffemånad rätt. Och en kaffemånad rätt. Kan få en kotta rätt. Aja. Och är man mördar för att geva som folk upp till Satan och be god dräpa dig. Ja, så kanske så säger som så kanske det trycker på god korsten. Kanske det trycker på god korsten. Ja, det finns det en god som kunde funnit på att göra det här. Det gör det så sannolikt. Så sannolikt. Men som personer jag har aldrig funnit på att lagt hand av näka människa. Nej. Men jag känner angel från färna. Och jag känner Guds baden.
fra denna i nærsagt til et vatten, og jeg kjenner godsbaden fra en myrskursynsbaden, og en avlutningsbaden, jeg kjenner en godsprofet fra en svigaprofeter. Jeg kjenner evangeliet fra en falskun båskap, vet ikke gledebåskap i røver. Jeg kjenner Jesus fra Horus. Jeg kjenner Jesus fra Horus. Jeg kjenner kyrkje og hins livande gods fra synagog og satans. Tergerje. Jeg kjenner Krist fra antikristet. Tergerje. Ta mot lærde kna gjer òsne. Innanfyr et utanfyr fangsel. Take your pick. Eller spett you. Ja, vi har forskjellet. Jeg lurte sånn jeg på netten nå. Download is året. Jeg mener det var Leonard Ravenhill som fortalte at onkel Gud som jeg var sendt at avvære han sjåvan Jimmy Swaggart omløy et år at la gølnar ble avdukket han onkel Gud som jeg var sendt at konfrontere han jeg mener det var Jimmy Swaggart det var okkur luknande kossi og han heide vi åpenbering fra Gud at han levde i håret ja. Men han kvarstrade bostur, han vill inte vänta vi alltså. Och han säger där vi han god kommer att avtuka det, du kommer att skrampla. God kommer att hålla det ner för att du hör häst. Visst du känns ärlig och reiner och rattor. Och så är det här att men han vände inte om. Och så Jack ut och så avduga i god allt. Inte ena för men tvärfärder. Och så gånger han bara och skrujer skräven det var. Nu är han färdig. Jag har inte hört och jag kan tojna söver om till att god över ändå har sagt vi onkran att hvis han inte vänder om för här så vill han ha dräpa han. Ja. Och det är också inte hänt. Tror jag inte hänt. Pappa fortalte mig för han var i Hetland han var med över som en kristliga och Gaza är en kristliga sjömansheim men han skonkte alla sjömännen skojfotlar där point. Och pappa fick det från andan. Alltså ta han med en tossa vi han att tog ju Michel leva lunch rätt. Du kan inte leva långt rätt. Och innanför en eller 2 månader fick han hjärtaslä och döj. Tack och lov. Tack och lov. Ja. Hatta skall inte finnas i mittlen Guds barn. Och finns det, må Herren slå av kvantan ögnast av dem. Ojsa kaltan. Danks! Färdigt! Väck ut där! Du är satans bost! Det är lika för att du är dejur än att du lever och förförer tusen av oss av Guds falske. Det är lika för att Guds lärde kaltan och det är tog han gör det. Får inte rätt god Ananias och Safiro? Jo, du här skulle inte finnas surdodge och i klumpen och i breiklumpen. Här skulle det vara runt dodge. De skulle inte släppa att sitta här och inficera menighet Guds, kyrkjegods. Tack och lov. Tack och lov. Är det en liknare som Ananias och Safira må god och i himlen och dräpa det. Tid här och i evangeliet som har missbrukt böten och det har varit allt skav under täppe och det ska inte komma fram och det sitter här och allt vid auto, allt landet var ett auto vänder till dem att la må god dräpa det kon. Chop hade jag det kon tycka lost där. Och så för att det helvete visst inte vänder om så är det så dödligen avvärda igen. Didgelig avværa i, ma god senda deg hans åndsje vi lutje i hånd og tjoppa høtt i autokon og ta mig som har forsværa det så vi lutje etter av evangeliusen det er det eneste veit ja kvoi og jeg sier at
lagmaur og borgarstjórn havnir for godleser lorstendar. Godleser, altså lorstendar, altså. Hvor jeg sier det, og hvor jeg mener det, og hvor jeg vet det. Jo, tog jeg at tar jeg fyrstu løyere, fyrstu hødd og i fargen, fyrstu lagmaur i fargen som gjør seg sjálvan frivilligt til talsmann og verjare, altså han gjør seg til verja og talsmann fyrir sodomie. Han blev begynnat om han ikke kan være røv med og en stevner seg tøymon, og det sier han ja til. Og borgarstjórn i han blev spurt om han ikke kan være røv med og en stevner seg sodomitten og landen, og det sier han ja til. Og hvor jeg sier at bispor en svika profeter oppur helvete, tog at han bispor og hese tøyen i hette, som hette alt gang fyrir seg, og han avtalar ikke. Så at han bare via teia viser til at han en ormur. Ein ormur. Og staurer ormur. Du han veit. Jeg veit for han jeg har vi hørst han tala i KFM og Klatsvuk. Fyrir 20 år siden. Jeg vet at han kjenner skriftene. Han burde vita bedre. Han vet bedre, men han gjeldur. Han ikke oppgaven av vaksen, ikke fyrir 5 år. Ikke fyrir 5 år. Og ta jeg avtala i fullfella prest fyrir en knappen av Arsøyene, ta han helt sikkert gjerne vil jeg se meg, og i fangsle for det. Og i fangsle for det. For jeg tala sannløkans år, herst og tøyelig, klokkerønt. Og så ommåna jeg klarst og tøyelig, og tusen av oss av folk gjør det, og han vil jeg se meg, og i fangsle for det. Garantera. Garantera. Så han en antikrist til hva han Og her der Billy Graham tjatikon som det der var røst opp, han også en antikrist. Førja Billy Graham, førja svikaprofeter, førja froskor, førja frosktalare. Jakvan Zakariasen, han en svikaprofeter oppur avgrundarbrunnen. Det akkurat hva han Han drever Euratvusveien. Han signalerar för alla förra folk till sodomi och synd, avlämna vår, allt det här hade det finnaste ordan. Det är en svika profeter. Guds son och profeter här var allt tog tala folken rättvise. Tar vilja tala ett år för folken som för folket att vojja är vanskonar vege og a genga rattvuses ve. Ja, akkurat som Jeremia. God sier vi Jeremia, han skulle skilja tefra som anki viri heie fra tog som hei viri og gjør han til så skulle han være Guds talerør, Guds mundstikje. Halleluja. Og det nemlig det som man må gjøre til. Det det som man må gjøre. Og tala rønt og klart fyrir godt. Så jeg følger altså et land som iverhøver all døyls ikke fremmed for i åren på nekra måte. Følger kjenner til Guds år så vel som ikke annet land. Jeremia 15:9. Og Jesu navn, halleluja, Herren djev meg da bøyna veien, jeg visste ikke hva det stod, jeg ber i hjertan, Herren måtte djev meg da, han djev meg da bøyna veien. Therefore thus saith the Lord, if thou return, then will I bring thee again, and thou shalt stand before me, and if thou take forth the precious from the vial, thou shalt be as my mouth. Let them return unto thee, but return not thou unto them. Jeg skal tog etter for dere.
Tessvegna svasir Herren du vendi attur, ta vil jeg føra til attur, og du skal standa framme for mer, og du tar fram hit døra bæra fra tu rinka, ta skal du vera som munnur mun, let tar vende attur til tøyn, men vend du ikkje attur til torra. Halleluja. Halleluja. Og så sier Herren attur det samme vi Jeremia her, and I will make thee unto this people a fenced brazen wall, and they shall fight against thee, but they shall not prevail against thee. For I am with thee to save thee and to deliver thee, saith the Lord. Jeg skal tog hjerta, og jeg vil gjøre til i frisen falskjennom en vudgerdan kåpar mur, og tar skulle bergast i møtet her, men tar skulle ikke hava iverva i møtet her. Du vitt her til dess at frelsa til og utfrøya til, sier Herren. Halleluja! Svika profetaner og Jeremias døvun tar runno og runno, og tar satt og bæv i falsk at tikkun skal alt genga vel, altså tar tala og vi tala og fire euratvusun omvendun falsk, og tar styrstu falsk ui tess ilgjer, altså tar styrstu hendur ilgjera mannana, altså Jeremia 23:14 og Jesu navne. I have seen also in the prophets of Jerusalem an horrible thing. They commit adultery and walk in lies. They strengthen also the hands of evildoers, that none return from his wickedness. They are all of them unto me as Sodom, and the inhabitants thereof as Gomorrah. Skal du hjerta? Jeg har sett oss i profeten Jerusalems og en rævelian lot, tar frem i hårdom og gengo i liknun, tar styrstja oss i hendur ildgjerarana, og ungen av dem vender bortur fra tar vansko. Tar atler av dem som Sodoma, og oipigvart hest som Gomorra. Så snart støvan i Jerusalem ta, og Jeremia døvun 20 år en god splatta i bojen, brent i atlan bojen nyer, og falsk for utleggt. Jeg trykker vi livet bare nøkker få år, kanskje 15 år, borstu fra oileggendsen av Atlon Vesturheimen, som han fullkomligane. Kina og Nordkorea og Russland færa gengur bandale, og balba Atlan Vesturheimen sundur saman vi atom. Amerika fyrst, men så Østen Vesturheimen. Gjer det kun klar. Til fær i helvete hvis du ikke vent om. Bisperen sa du kun uirapna over i større bensje fyrir. Ja, tykkara lagmauer og tykkara borgarstjauer så sannelig at tar ut for totaler renter sodomittar. Han som forsværa det løykaringur som han som gjer det. Og tar kongar i Sodom og Gomorra, tog jo avtalje der, tar tvei satans bøtne hva der tvær helvetes unkar, tvøyfalt helvetes bøtne, teg hva der og tar kunne venda seg etla færa der i helvete. Les Romar brev i 8, så sørst du til at det bægit hei som fremja seg anstiktene her, og hei som halda vitt om hon, hei lygaring, hei pastor av det samme. Hei som hei fragt og jasson, og fremja da, hei en pastor av det samme god løyses patchen hon, og hei god og vi har langt givet deg opp. God og langt givet deg opp. Helt sikkert. Jeg får lese Romar brev kapitel 8. Og Jesu navn. En fyr, Romar brev kapitel 8. Du skulle få det så synkjande framan av. En fyr. Fra vers 19. Fra vers 18.
Tog vrøye gods ver oppenbæra fra himne i møte ödlun av godleløyka og euratvise tja mannen som halta sannløykan og attur i euratvise. Jeg tog at det som kan være vite om god eisunt uittaimon, tog god hever sunttaimon til. Tog hinner av skjønlige loter hansara fra skapan veraldarinnar og klarlige satter. Verande fætair av taimon loton som gjørter, enta hansara evige måttor og goddømur, så at tar åttan ombering. Tu åttan ombering, tu som kallar dig en darwinist, tu en satanist, tu hva du Jeg tror at du tar kjent og god, dørmet tar han ikke som god, og jeg heldur var takksamer, men gjørdust fafongter og i øymyndan og søgnon, og favetskuta hjärsta torra vær myrkja. Vattande seg sjálvar vera voisar, gjørdust tar darar, og brøtt og dørt hins auforgangelige gods, ivrøyana mynd gjørt lyk forgangelige mannemanje, og foklun, og ferføtten djaurun, og skritskiktun. Kvarsvegna godøysni gav tar opp til auransko, djøgnun gyrintinar av egnu hjørstun tarra, altså god gav tar opp. Tu tar durmet ikke god, tar tilbeu ikke god, fra byrjan ja, men da byrja vi tar kjente til god, men tar skøyt ikke om atterhalda god i kunnløkasun, han kunnløka tar hatt til god, han blekka der borstur, lagveren sjatikon, borgarstjøren i havn, og bisperen sjatikon, hvis han ikke så dætskelig vender om, høyrian atela støvna, høyrian tala gods år, rønt og ratt og bia folk og land, vende om og sekk og øsko, ja, så tæt jeg mun i år attor, så sier jeg til, kanskje han en brauer, men og det han da ikke, han har et helvetes post. Han svikar profeter oppe ur helvete, som bispen satte kun, Jekvan Fryriksson. Tog han avtaler ikke syndena. Og hvis hun tøgn, viser han så et vihalt, tog han kjektor for sånne 8-000 om annan. Han kjektor for mammon. Den grøyser han Jeg sier det går akkurat som Hver brøtt og sannløyga gods ivrigna likten, og tilbøy og skapa og tæna og skapningen, møyre enn skaparen, hver valsikna og mever. Amen. Av hese grund gav god tar opp at ringunlistun til enta kvinnor tar da brøtt og hitt naturliga brukje ivrig til som i møte notturu. Og så må løs øsne mennene færande fra henne naturliga brukjen av kvinnene brent og i gynnsuine kvørmøt i øron, men vi mannen virkande til som avsømmeligt og møttekande i seg sjálfun til vi julega vittlosuinar som var høstjelitt eids. Og enta som tar lykka i øy at afturhalda god og kunnløyga søgnun gav god tar iver til afturkastelig sinnes at gjere hessa loder som ikke sømmeligir. Verande filter vi atlar i auratvise, siløyse, vansko, adjent, illviljaskape, fotler av øvund, morre, trattnæge, svitje, ønskape, teskarar, bækbøytarar, hætarar av gode, hæturs fotler, huggmauer, reiparar, uppfinnarar av ytlunloton, foreldrun avlutner, åttan skil, sattmala brautarar, åttan naturlian alsk, avsamjeliger, miskunnarleiser, hver kjennande damgods, at har som fremjast lika loter, og verdier til deia, ikke einans gjereinar somo, men hava hona og tøyn som gjera tøy. Hatt løgmevor og borgarstjøren i havn. Tar visa sin stål, tar visa sin hona, og så domitton og landen, vi stola døymon, vi verja døy, vi tala tøyra søk, vi gjera seg til talsmenn, fyrir døymon, og tykkara bispur, gongur, liv, vi lagmann, og aulasøk, og han sier ikke et år, tog han ein svikaprofetur opp ur helvete, han kan venta seg og i det, han kan du få kjøtt.